tiden. Alma zoomar inte in hela tiden. Det är jätteirriterande att klippa det här. Är det jättekallt? Nej. Ja, då fick vi svaret på det. Då bara hoppa. Jättekallt! Det är bara hoppa. Är det inte det? I början är det så sjukt. Ja, just det. Det är början för mig. Jag fann inte bara till mig. Okej, nu tar vi och startar en ny vecka och en ny månadsvlogg. Ja, jag kommer skrika. Så det är inga problem. Jag kommer alltid skrika när jag pratar med kameran. Alma, håll bara still den. Okej, nu så har vi badat här idag. Och nu är det dags att åka hem och starta den här veckan. Vi jobbade igår lördag, vi jobbar idag söndag, vi jobbar måndag. Men jag jobbade bara fram till 12. Och sedan så har jag fixat mina vitaminer och mineraler. Ett väldigt bra tips här. Tips, om man har som mig väldigt många vitaminer och mineraler, man tar typ exempelvis varje morgon, som är väldigt många olika burkar, och det tar väldigt lång tid att varje morgon leta upp alla de här olika pillerna. Då, och om man inte har någon smart dosa, så tar man bara lite plastfolie, lägger in allting i plastfolie, lägger i ett glas eller en burk eller någonting. Och sen så har man alla vitaminer och mineraler färdiga och bara tar en liten påse på morgonen. Och nu är jag här för att posera lite, gå upp och göra lite cardio. Och jag tänkte även gå igenom min träning mer, men inte i det här rummet, för det här rummet ekar som jag vet inte vad. Så att vi köttar lite till posering och sedan så är det dags att gå upp. Och så ska jag väl se här, jag tänker att jag uppdaterar om formen lite senare i veckan. Förhoppningsvis så händer ju lite mer. Där var det klart. Innan jag åkte till gymmet så kände jag faktiskt att det här var typ en av de värsta dagarna i mitt liv. Och nu efter jag har bara, jag bara, nej men skitsamma, nu höjer vi motivationen. Vi tar med oss bikini ner och åker ner och poserar lite. Så det slutade med att jag poserade i 40 minuter. Sen så bara, jag har så ont i min kropp. Okej, då går vi upp och kör lite formrolling. Kör jag formrolling. Och sen så bara, alltså nej, nu ska jag pusha mot de här målen. Och så gick jag och ställde mig och gjorde 30 minuter cardio. Och nu känns det faktiskt så jädra bra efteråt. Från att verkligen kände att jag bara kände mig hungrig, allt var bara sämst, jag var bara trött och jag var bara till att jag gjort det här. Och till att jag nu känner att det har varit en riktigt bra dag. Alltså mentala psyket ändras så mycket, men jag måste säga att jag mår så bra av att få vara på gymmet. Just nu, särskilt i den här perioden, särskilt när det börjar närma sig så mycket till tävling, så känner jag att jag mår så bra av att vara i min zon, där jag vet att här händer det, här får jag resultat. Så det var riktigt riktigt bra. Och nu håller jag på att dö här i bilen för det är 1000 grader. Så nu åker vi hem, du kör av oss och äter äntligen mer mat. Alltså det här är verkligen min nya stil.
en stor t-shirt, tights och kepsen bak och fram när man tränar. Ja, nya stilen här i stan. Nu har precis slutat jobbet, det är måndag. Och vi har slutat jobbet och vi ska åka till IV. Exakt, jag tar på mig exakt samma kläder som förra veckan. Jag ska köra exakt samma pass som förra veckan. Så får vi hoppas att allting går exakt lika bra som förra veckan. Fast inte kanske exakt lika bra, för jag hade träningsverk i en vecka efteråt i mina ben. Så nu ska Hanna hämta mig och så åker vi till IV och köttar ben. Och så ska vi posera efteråt. Väldigt viktigt, väldigt viktigt. Mycket posering nu. Girls, tar skoporna bara så. Vad händer på kvartsen då? Om man får komplimanger från Lisa för sin utveckling här. Alltså... har man bättre tjejer i sitt liv eller? Nej. Det är tisdag. Det är en underbar tisdag för att vi är lediga från jobbet. Och vi har gått upp. Vi har tagit formbilder, skickat in formbilder till coachen. Som sagt, så ena dagen tycker jag att det ser bra ut. Nästa dag tycker jag inte det ser bra ut. Men... jag kommer lösa det. Jag ska bara få mitt huvud klerat. Så. Sen så var vi ute och gick med en timmes promenad med Hanna. Sen åkte jag till ICA, handlade mat, har food preppat. Så att vi har all vår mat redo. Och nu ska vi åka till Ironworks och kötta axlar med Agnes. So that's our plan for this Tuesday. Now we go. Hej snygging! Tjenare! Är det dags att köra axlar nu? Det är dags att köra axlar. Getting back home! Is that gonna do? Been waiting this night to get that call. Hung up on you. I wanna do you better, they got me too. Is that gonna do? Been waiting this night. Träningen. Cola. Fancy. Fancy. In a fancy house. In a very fancy house. In a fancy girl. Oj, vad trevligt. Mm-hmm. Och så den här. Barbecue. Mycket gott. Mycket gott. So what you're saying is it's not enough. Just write it off like a prescription drug. You've been fussing how we never touch. But who can bother with this kind of fussing? When we've been walking this blind, frustrated, outdated, what's on your mind? Troll for the
this time, all on the line. Try trading me places, what would you find? When we've been walking this blind, frustrated, outdated, what's on your mind? So what you're saying is just not enough. Just write it off like a prescription drug. Allihopa. Idag då, vi var ju på gymmet. Och sedan så åkte vi hem till Agnes åt efter. Jag duschade till och med, duktig man är. Och så åker vi hit nu, tar lite bilder och njuter av Fiskebäck, hur fint det är. För idag, innan vi ska kötta Ica imorgon igen. Vad säger du om kvällsbad? Absolut inte. Hej fina folket. Det är onsdag. Idag, igår var vi lediga. Idag har vi jobbat 6-3. Sen så gick jag på Kungsmässan, köpte torrschampo, åkte hem, åt PVO-måltid, åkte till Ironworks och tränade. Jag måste säga att Nordic, det är ju underbart att ha nära till gymmet, men det är så mycket mer värt att åka till ett riktigt gym. Alltså jag får, nej, det känns så mycket bättre att åka till ett riktigt gym. Man kan göra cardio och posera och sånt om man vill på nära gymmen, men inte mer än så. Och plus att detta blir sista månaden för mig att jag kör på Ironworks innan jag flyttar till Linköping igen. Så att då måste, kan man utnyttja det deluxe, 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 deluxe. Jag var riktigt svag inne på gymmet. Alltså riktigt svag. Det var väldigt konstigt. Jag hade sån pump också, alltså jag hade sån tryck i muskulaturen att jag kunde inte göra någonting typ. Ja. Spännande, spännande, spännande. Och det regnade i KBA. Så jag tar på mig tröja. Och gå in. Alltså ibland när man sätter sig framför kameran känner man sig verkligen helt tom. Och man undrar verkligen, vad är det jag ska säga här idag? Vad ska jag säga till er som kommer få det att... 20 minutes later. Jag ställde mig på vågen i morse och vågen går ner, nedåt nu. Jag är så i fas och det känns så bra. Såklart så är det ena dagen känns asbra, nästa dag känns det kaos. Jag övar väldigt mycket posering just nu för att jag har insett att det jag visat er tidigare är fel posering. Och jag måste luta på ena höften ifrån posen. Jag ska kolla upp detta ännu mer så att jag är helt 100% säker och kolla upp det själv. Så jag måste öva om min posering. Så det kommer bli väldigt mycket mer posering i salen nu. Men jag lovade i den här videon att gå igenom min träning. För i 2 vloggar sedan gick jag igenom min mat. Och nu tänker jag igenom hur jag tränar. Jag har kört nu samma pass i typ ett halvår. Så jag kör... Det ser lite olika ut gör det, för att vissa gånger så är en maskin upptagen så byter jag plats på dem och sådär. Men egentligen alla pass som jag har filmat är nästan i princip samma pass senaste halvåret. Bara små justeringar här och där. Och om jag hittar en annan maskin så kanske jag väljer att göra den här benpressen istället för den benpressen. Och sen så tränar jag ju på olika gym och då ser det ju väldigt olika ut. Men i princip har jag kört samma. Så just nu så är detta min träningssplit. Så det rullar jag på varje vecka och sen behöver det inte vara exakt en måndag. Jag kan börja på det här på en tisdag. Men det är i alla fall träna 3 dagar, vila en dag, träna 2 dagar, vila en dag. Träna 3, vila 1, träna 2, vila 1. Så rullar mitt schema runt. Och sedan min cardio. Jag gör, antingen så har jag 15 minuter på trappan efter passet. Eller så kör jag 15 minuter cykelintervaller. Och när jag kör cykelintervaller, då kör jag 40 minuter. Och det var väldigt länge. 40 sekunder i normalt tempo. Och sen så ökar jag och köttar i 20 sekunder. Kör 40 sekunder vanligt, 20 sekunder intensivt i 15 minuter. Så antingen 15 minuter trappa eller 15 minuter cykelintervaller. Och det gör jag efter 4 pass i veckan. Så ett av passen slipper jag.
Så att, och sen så, alltså jag går ju inte gå med min hund och sådana där saker. Jag jobbar ju hela dagarna på ICA. Det räknar ju inte in till, alltså, tävlingskardion eller så. Men såklart så påverkar det också att jag rör mig så mycket på dagarna som jag gör. Eftersom jag jobbar. Så att så ser min träning ut. Och jag filmar ju alla passen hela tiden här och lägger ut dem. Och där kan man ju se hur jag gör. Sen så har jag inte alltid den bästa tekniken när jag filmar. Utan ibland bara slänger man upp vikterna. Och ni får gärna kommentera. Vad tycker ni är bäst? När jag ska jag kommentera passen mer? Eller ska jag bara köra musik på passen? Vad är bäst? Vad är härligast? Jag har fattat en blandning. Men om man måste rusta. Så är det intressant att veta. Så att så ser min träning ut. Är det några fler frågor om min träning? Så får man jättegärna kommentera dem här nedanför. Så kan jag ta och svara på dem. Eller skriva till mig på Instagram. Så jag har alltså 2 benpass. Prioriterar mycket ben. Försöker få in mer mage. Ryggen har utvecklats ganska bra faktiskt. Så att där har vi 1 pass. Axlarna behöver trycka på mer. Har vi 2 pass. Och rumpa blir det då 3 pass i veckan. Då det också är en utvecklings... Himla bi. Då det också måste utvecklas på Alice. Så huvudutvecklingen är ju mage, axlar och rumpa för min del. Nu är det som sagt fredag. Och jag ska åka och träna. Sen ska jag åka till jobbet. Och så tänkte jag avsluta denna månadsvloggen. Och starta på ny. Så att alla videos kommer upp i tid. Och det inte är några konstigheter. Så jag säger puss och kram för denna veckan. Och om ni vill får ni jättegärna prenumerera på kanalen och gilla videosarna. Det gör mig faktiskt jätteglad. Och bara kommentera någonting snällt. Så ses vi i nästa måndagsvlogg. Då det är 2 veckor ut. Det där är galet. 2 veckor ut från första tävlingen. Nu kör vi.